David Liljeström Karlsson, tränar för fullt med A-laget. Ja. Hur känns det? Det är såklart jättekul att vara här uppe och köra liksom. Det är ju det man strävar efter. Så det var skönt besked att få komma upp hit och köra några veckor. När fick du beskedet och hur länge kommer du köra? Det var förra veckan, första isträningen på Ritorp. Tror det var Widell var lite krasslig så fick jag hoppa in och de var väl nöjda. Så nu får jag fått fortsatt förtroende liksom och ska stanna tills något annat sägs. Så jag vet inte, jag tar en träning i taget. Det kan ju ta slut imorgon liksom. Men det är bara kul att vara här uppe liksom. Vad har du annars för målsättningar med säsongen? Du är inte nybliven J20-spelare, men åldersmässigt är du det, så att säga. Ja, jo, precis. Nej, det är ju att gå långt med J20 och ja, ta dem till slutspel som vi inte gjorde förra året liksom. Och sen så försöka få chansen här uppe också såklart. Viktor Fast sköter kameran, alltid bra. Vad fokuserar du på träningarna på och vad vill du liksom åstadkomma? Nej, fart och min teknik liksom, det är väl det jag står ut för. Jag får jobba lite på mitt skott, men det är farten och spelsinnet och det där liksom som jag står för. Jusjinov har varit några dagar på träningen, kommer komma tillbaka nästa vecka. Han instruerar lite, såg jag på slutet. Vad är det du får för instruktioner? Han är alltid på mig, men jag skulle vara lite, han tyckte jag skulle vara lite lösare i axlarna och vara lite för stel. Så jag vet inte, kanske jag har fått kört för mycket gym eller något. Så ja, jag fick jobba på det lite. Så får fortsätta göra det nästa vecka också. Skulle vara kul att få spela någon elitseriematch med AIK. Det är klart, det är det man vill göra den här säsongen liksom. Och få göra elitseriedebuten liksom. Det är det man har tränat för hela sommaren också. Så får hoppas att den kommer. Du, det är inte helt lätt att komma in som yngst i laget heller. Man får sist från, samla puckar och... Ja. Nej, jag är rätt van. Jag var yngst i J20 också förra året, så jag har ett års erfarenhet av det. Så det blir lite som en vana för mig att plocka puckarna liksom. Så, men det gör jag så gärna, så det är lugnt. Du, var i övrigt då, berätta för de som inte känner till dig. Hur länge har du spelat i AIK och var kommer du ifrån? Jag kommer från Huddinge från början, då, Huddinge Hockey. Spelat där i många, många år. Kom till AIK när jag blev J18 där efter U16. Och sen dess har jag spelat i AIK liksom. Du, stort lycka till i år då, så hoppas vi Tack får så se mycket. dig där ute. Ja, tack så mycket.